Tjena! Eller, hej! Idag så ska jag göra en loppa med ett sånt här papper. Tänkte jag. Och Anton här som inte syns ska visa så att jag viker rätt. Jag har inte koll på det här. Det här var ju många år sedan man gjorde den. Men jag vet ju på ett ungefär hur man gör. Nu ska vi se. Viker en kant ner. Och sen ska jag klippa bort det där när Anton har gjort klart det där. Sen gjorde jag en sån motsatt. Sen var det så här kanterna var. Så här. Så viker ner alla kanter mot mitten. Och sen bara att man vänder så här på honom. Vänta. Så här. Så viker jag ner alla kanter också. Just det, sen var det så här. Man, och sen här viker man ner. Så, och sen motsatt. Så. Och sen ska den här vara klar då. Tummarna in. Eller pekfingret och tummen. Var det inte min bra? Nej, det är min bra. Ja, så. Då håller vi spåren. Så! Bam, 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 bam. Min var inte bra. Nej, min var inte bra. Det kan jag hålla med om. Men min var ju riktigt snygg. Och sen ska man ju kunna skriva någonting här i. Och där i. Och där i. Och där i. Och här är man då färgerna. Ja. Så tumma upp den här videon och prenumerera. Om ni inte redan gör det. Ja. Annars så kan ni börja och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej!